1457 eller 1447, 43. Skrivlängder i storleksordning med den minsta först. Så vad vi kan göra är att vi kan omvandla dem allt i samma. Oftast omvandlar jag till det minsta. Därför är det lättare för mig att multiplicera än dividera. Så har vi meter, decimeter, centimeter och sen millimeter. Så har vi 17 centimeter. Centimeter till millimeter är det 10. Så 17 multiplicerar med 10 så har vi 170 millimeter. 0,25 meter till millimeter så det blir 4, 3 steg så har vi 0,25. Multiplicerar med 1000 så har vi 3 gånger så har vi 250 millimeter. Vad mer? 3,9 centimeter, då har vi centimeter 10 gånger 3,9, multiplicerar med 10, är lika med 39 millimeter. Och det nästa, 1,5 decimeter, då har vi 1,5 multiplicerar med 100, därför är det decimeter 2 gånger, 2 steg är det, så har vi 150 millimeter. Sen det nästa, 0,1 meter. Så har vi 0,1 meter, det är 1000, så multiplicerar vi med 1000 så får vi 100 millimeter. Nu är vi redo. Den första skulle vi börja med minsta först. Och det minsta är 39. Och det motsvarar 3,9 centimeter. Nästa, 0,1 meter. Nästa, 150. Och det är 1,5. Jag gör så här så att det är 1,5 decimeter. Och 17 centimeter. Efter det, nästa, 250. Det är 0,25 meter. Och sen det sista är 430 millimeter.